Hej, nu är det dags för en ny träningsvideo. Och som vanligt så har jag skrivit upp vad jag ska träna för något. Och den här gången så kommer det bli ben och lite rygg. Och sen är det ju som en uppvärmning först. Och då tränar man lite kondition och du får även upp ett flås ganska bra. Och då har jag skrivit att den heter spark i rumpan. Och då står man så här. Kan man stå med händerna. Och sen ska man försöka sparka upp mot rumpan. Och det här kan man ju köra så mycket som man känner att man får upp lite flås. Också. Det får man ju upp. Och sen att det ska gå fort. När man ska köra. Ja. Så. Det var bara att visa lite grann. Jag håller på och tränat lite grann här. Hej. Ja. Och. Ja. Och nästa är Superman. Och då tränar man ju, eller jag skrev ut att den heter Superman. Då tränar man ju lite rygg. Och den här har jag skrivit att man kör 10 gånger på. Och då ligger man så här. Med händerna ut. Huvudet ner. Så lyfter man upp. Så. En. Kör. Så. Och vatten. Nästa har jag skrivit. Pistol. Då tränar man styrka och balans i benet. Och det här är ju liksom 5 gånger. På varje ben, hade jag tänkt. Och då står man så här. Och sen kör man ut den där benet. Så går man ner så långt man bara kan. En. Så tar man nästa ben. Kör ut. Två. Tre. Fem. Sex. Den här var lite svår, känner jag. Och har du tryckt på paus? Kör. Heter den andra tåhävning. Tåövning.
Vader och balans tränar man då. Och då står man så här. Med ett ben. Och så ska du försöka stå på tå. Och tå upp och sen ner. Och sen likadant med den där. Stå på tå och sen ner. Och sen stå på tå och ner. Sådär. Och det hade ju tänkt att man skulle köra som 5 på varje ben också. Kör! Nästa är... vad heter den? Hästspark. Och där tränar jag... Det är 10 gånger också på. Och då står man så här. Då står jag så här då istället. Då står man på alla 4. Och sen sparkar man uppåt en gång. Och det här ska du komma så högt upp som det bara går. Så. Kör. Och det där tränar man ju höftens muskel och lårens baksida på. Och det här ska man köra nu i en kvart. Så att man kör om sen alla grejerna. Förutom uppvärmningen, för det behöver man inte. För det, nu har man ändå blivit så pass varm i kroppen. Men tyckte ni om den här videon, tumma upp den, annars så tumma ner den och glöm inte att prenumerera och dela också. Så ses vi i nästa video. Morsning, korsning!